Midnattråder tyster här i huset, omgör huset. Tissla, tassla, nu vi måste kapsla, måste kapsla. Hyll, höjd, hyll, djup, allt vi måste mäta inför flytt. I mag ett vi letar digilelki, digilelki. Gamla noter ännu ej i koa, ej i koa. Kattas, skannas, ej i magget stamma, får vi ej. Plexi, plexi, glas vi ser igenom, ser igenom. När vi möter de som oss besöker, oss besöker. Plexi, plexi, plexiglas och handsprit, plexiglas. Vi har lärt oss att på Teams ha möten, Teams ha möten. Handuppräckning, hitta rolig bakgrund, rolig bakgrund. Beachen, rymden, allt vad vi behöver, rymd och beach. Personalen trippar fram på avstånd, fram på avstånd. Tvättar, spritar, alltid mycket noga, mycket noga. Handsprit, handsprit, ännu mera handsprit, sprit, ja, sprit. Böcker många, alla ska ner plockas, ska ner plockas. Allt om Shakespeare, även Flykt av Humla, dans i Kumla. Packas, maxas, i kartonger fraktas, fraktas bort. Gäddor simmar i ett hav av sopor, hav av sopor. Stor container fylls av skräp till bredden, fylls till bredden. Slängfest, slängfest, gäddorna blir glada, skräpet väck. Bibblan krymper för att kunna växa, gallra, gallra. Gäddan rensar ute bland arkiven, kasta, kasta. Tipptopp, tipptopp, ska det bli på 100 tegelund. Nu vi slutar sjunga om arbetet, om arbetet. För att inte tappa sista vettet, tappa vettet. Låt oss glömma hela alfabetet. Hej, god jul, god jul.